två. Kör! Lågsledningen 1, Månstorps Vilda, som inleder med att leda Jägersros lilla pris 2023. Där bakom finns tre Gransjöns Kyria, som tar upp i jakten, har invändigt om sig två Gransjöns Krabat. Följer via spåren, det gör nu även 5 HG Tough Love, 4 HG Amazing. Som följer längre ner, gottgåendes även 6 Gransjöns Ratata. Där finns 7 Månstorps Universum, 8 Don Cheri. Längre bak även 9 Engdalas Olof. Avslutar, det gör 11 Lady Marion med utvändige 10 Hagstads Felix. Vi är i mitten av den första svängen. Det är fortsatt 1 Månstorps Vilda som leder tåget. Följer där bakom närmsta utmanare 2 Gransjöns Krabat, följt av 3 Gransjöns Kyria. Där bakom jagar även 5 HG Tafla. Diskvalificerad nummer 4 HG Amazing, Leia Pettersson. Meja Olsson på väg till halvvarvspasseringen. 1 Månstorps Vilda leder, där bakom jagar 2 Gransjöns Krabat. Vi har halvvarvspasseringen, så vi klockar till 2.41. 1 Månstorps Vilda har hand om ledningen för 2 Gransjöns Krabat som tar upp jakten. Diskvalificerad nummer 7, Månstorps Universum, William Pettersson. 1 Månstorps Vilda snart på varvet, kvar till mål. Där bakom jagar 3 Gransjöns Kyria nu som tvåa. Ut i andra spår 2 Gransjöns Krabat. I andra spår 6 Gransjöns Ratata, 5 HG Tough Love invändigt. Längre ner gottgåendes 8 Don Cheri, som har luckat till konkurrenterna 10 Hagstads Felix, hästar i spåren. Invändigt 9 Engdalas Olof, 11 Lady Marion. Sistnämnda avslutar fältet, har dessutom en bra bit fram till ledaren 1 Månstorps Vilda. Som leder i hela, där i ryggen finns 3 Gransjöns Kyria, följt av 2 Gransjöns Krabat. Följer där bakom, det gör även 6 Gransjöns Ratata, 5 HG Tough Love, 8 Don Cheri Vestar att plocka in metrar. Gottgåendes längre bak även 10 Hagstads Felix. 1 Månstorps Vilda på väg till 1000-meterspasseringen. Där bakom 3 Gransjöns Kyria, som finns som tvåa, är nu på väg i andra spår. Luckan ner till konkurrenterna. Vi kommer upp till 1000-meterspasseringen på 2.39,7. Ett Månstorps Vilda leder, gör det före 3 Gransjöns Kyria som nu finns på utsidan. Följer, gör 2 Gransjöns Krabat som tvåa, gott gående 6 Gransjöns Ratata. Följer där bakom, gör även 8 Don Cheri, 5 HG Tough Love. Luckan ner till 10 Hagstads Felix. Följer där bakom, gör 9 Engdalas Olof, följt av 11 Lady Marion. Det är ett Månstorps Vilda med full press på utsidan från 3 Gransjöns Kyria. Vi kommer in i slutsvängen med denna duo. Det är 6 Gransjöns Ratata som tar upp jakten där bakom. 2 Gransjöns Krabat finns invändigt. Där bakom 5 HG Tough Love. Men vi har dem i slutsvängen. Ett Månstorps Vilda tar emot utvändigt 3 Gransjöns Kyria. Jobbar vidare, gör 6 Gransjöns Ratata längre ner. Invändigt 2 Gransjöns Krabat. Där finns även 5 HG Tough Love. Det är 8 Don Cheri som tar upp jakten längre ner. Men en bra bit fram till ledarduon som äntrar upploppet. 1 Månstorps Vilda, 3 Gransjöns Kyria finns på utsidan. Jobbar vidare, det gör 6 Gransjöns Ratata, närkontakt nummer 10 Hagstads Felix. Vi kommer in för upploppet, Månstorps Vilda, 3 Gransjöns Kyria testar. Mitt i banan 8 Don Cheri. Här kommer även 10 Hagstads Felix. 140 meter kvar till målet, Månstorps Vilda, 3 Gransjöns Kyria kopplar greppet. Här kommer 8 Don Cheri. Det är 3 Gransjöns Kyria som har ledningen, 8 Don Cheri närmar sig sakta men säkert sista biten. 3 Gransjöns Kyria, 8 Don Cheri testar. Det är 3 Gransjöns Kyria som har greppet den sista biten. Och slutar vara på emot seger i Jägersros lilla pris. 3 Gransjöns Kyria!